Var är din knapp? Oh, you win. Oh! Det skulle ju vara kampanj eller ja, det är perfekt. Får vi ta det? Ja. Nu har Bourbon Street. Va? Ja, var det då? Ja. Bourbon Street. Bourbon Street. Har du kompet där bak? Och mina vänner. Till oss. Det här var ju jättehäftigt. Ja. Mina vänner är dina vänner. Mina vänner är dina vänner. Lite konstigt format så här. Jag tror jag vänder lite. Så perfekt. Mm. Problemet är att jag filmar. Ja, det är små nätta killar. Små nätta instrument. Ja. Det här kommer på hemsidan så jag ska inte snacka för mycket. Men den sabreringen var fin. Ja, den var fint. Kommer den här på en sida? Ja. Där. Hur sommarskål? Dravje. Skål. Skål. Vi lär någonstans i bandet. Jag har boxen upp.